Hörrni, tusen tack. Det var jätteroligt att ha det här. Jag vill bara kolla till slut. Vilka håller Storuman bor på i hockeyns slaget om Norrland? Just nu tror jag sympatierna är hos Skellefteå. Men de flesta annars är det väl Löven som... Ja, just det. Jag håller ju sen på Löven.